God morgon och varmt välkomna till Bokmässan denna regniga lördag förmiddag. En dag som gjord för att frottera runt i litteraturens värld, tänker jag. Jag som talar nu heter Eva-Karin Berglund och driver EBs förlag. Under hela mässan har vi ett digert program med författarintervjuer och föreläsningar av förlagets författare. Och med mig här idag har jag Lars Alm. Varmt välkommen hit, Lars. Tack så mycket. Lars Alm har gjort sitt namn uppe i Norrland. Och kommer man till Kiruna och frågar efter Lars Alm så vet nog de flesta där hur Lars är. Och nu tänkte vi att han ska göra marknaden här i Göteborg också och bli en kändis här, Lars. Lars har fått mycket beröm för att skriva så målande om den norrländska kulturen, miljön och människorna i Norrland. Därför har han väl också blivit känd, tänker jag, för människorna som läser böckerna där uppe känner igen sig och de känner igen sin miljö. Men det gör ju inte så mycket om göteborgare eller samma norrlänningarna lite bättre, Lars. Ja, jag tror att mina böcker i stora dag är ganska allmänna, eftersom jag skriver om mellanmänskliga problem. Så att det spelar nog ingen roll i vilken miljö man befinner sig. Jag håller med dig fullständigt, därför att det här är böcker som handlar om att vara människa, de mänskliga problemen, relationer och mycket, mycket mer. Så självklart är det så att oavsett var vi bor i världen, Lars, så gäller de här böckerna. Det stämmer nog. Mänskliga problem är ju inte knutet till en geografisk plats. Jag tänker, Lars, för några år sedan så fick jag det första manuset till mig som heter Pojken i bäcken. Kan du berätta lite grann om Pojken i bäcken? Ja, det kan jag göra. Jag började på skrivandet av boken Pojken i bäcken, som den första delen i en trilogi som handlar om en person som heter Johan. Och trilogin går under benämningen Historien om Johan. Pojken i bäcken påbörjade 2014 under december månad. Jag arbetade fortfarande då, så jag skrev på min fritid. I april 2015 så slutade jag mitt arbete och kunde skriva på heltid. Och då färdigställde jag den här boken. Upprinnelsen till den här boken, den hade jag redan klart om. Jag skulle skriva någonting som handlade om min egen barndom. Och det skulle vara avstampet för att visa hur man kan, hur arv och miljö i alla fall komma rätt ut om man hanterar det. Det kan han ha sitt liv på ett riktigt sätt. Så den första delen, Pojken i bäcken, beskriver alltså Johans uppväxt. Han är med om en tragisk händelse vid en bäck där en kompis till honom, en sexårig pojke som jag kallar för Tage, drunknar. Johan bär med sig den traumatiska upplevelsen av den här drunkningen. Det bär han igenom, i stort sett genom hela trilogin. Men han har mycket annat också han måste kämpa emot. Han måste kämpa emot ett besvärliga familjeförhållanden med mycket bråk och fylla. Han får svårt att reda sig i sitt liv. Han får svårt i sin skolgång. Han får svårt med kamrater. Och allt det här beskriver jag i boken Pojken i bäcken. Det låter ju hemskt tragiskt och ledsamt, och det är det, men det finns alltså en ljusning i den här boken också. Och det är liksom avstampet i min nästa berättelse som heter Kvinnan på stigen. Där vi tar med Johan in i tonårsåren. Hans umgänge i kamratkretsen. Hans glädje i att spela musik. Och han tycker nu att hans liv har tagit en riktigt fin inriktning. Han är nöjd och han är glad med det han gör. Men han hamnar också i ett problem med alkohol och utvecklar en alkoholism på ganska kort tid. Hur han tar hand om den här alkoholismen beskriver jag i boken. Och även i den här boken så finns det alltså en ljusning mot slutet. Så det är alltså en berättelse som är tragisk på många sätt, men mycket, mycket allmängiltig idag. Och det finns värre exempel än den här boken. Den sista boken, Mannen på väg, tar vi då med Johan in i vuxen, alltså in i medelåldern. Han är gift, han bor ihop, han har barn. Och hur han hanterar sitt liv nu som nykter alkoholist. Hur han klarar av att leva det dagliga livet. Och vilka problem han stöter på. Och hur han inte har gjort rent hus med sitt förflutna. Och alla de problemen får vi ta del av i den sista delen av den här trilogin.
Och även den slutar med en förhoppning och ett hopp. Man kan aldrig garantera någonting, men det finns alltså ett hopp mot slutet av den här boken. Det är väl i stort sett det. Tack så mycket, Lars. Och du har ju själv levt som nykter alkoholist i väldigt många år nu. Hur länge är det? Ja, det är 21 år som jag har levt som nykter alkoholist. Och en glädje varje dag att vakna och känna att det här livet du är. Så det är härligt. Därför är ju också Lars Almsböcker väldigt trovärdiga. Det handlar inte om ditt liv, Lars, men det handlar om erfarenheter du har tagit med dig genom livet som kommer fram i de här böckerna. Det stämmer, och jag har varit mycket noga också med vad det gäller gestaltningar och karaktärerna i böckerna. Det finns ingen som kan peka ut någon speciell person. Utan det här är en sammansättning av många olika typer av människor som jag har mött under mitt liv. Och som jag då givetvis med viss hjälp av fiktion har satt samman. Och sen råkade du på en historia som hade utspelat sig i närheten av där du bor periodvis i livet. Det stämmer, jag bor ju i norra delen av vårt land. Det är en liten by, en vacker by som heter Lainio. Som Lainio älv rinner igenom. Och där har vi nog bott, jag och min fru Irene, i 6 års tid. Vi vistas mycket i de här markerna och vi har kommit i kontakt med en historia om en äldre kvinna. En senildement kvinna som gick iväg i skogen tillsammans med en liten flicka på 4 år. Och gick vilse och letandet efter den här flickan. Vi är bekant med flickan, så givetvis så var det här en historia som triggade igång mitt tänkande att det här skulle man kunna göra någonting av, skriva en roman i kring. Vilket jag satte igång. Det har varit himla kul att skriva den här romanen. Dels på grund av den research jag var tvungen att göra. Ingen visste ju om. Den här kvinnan dog under den här färden i skogen. Nu berättar jag lite grann i förväg om vilken hand om, men så var det. Kvinnan dog och den lilla 4-åriga flickan fick klara sig ensam. Och ni kan ju bara tänka er i september månad uppe i norra delen av vårt land. Det är kallt. Det är frostigt. Det finns ingen mat. Hon fick ingen vatten. Och det var ju besvärligt för henne på alla sätt och vis, men hon överlevde. Mirakulöst nog överlevde hon, trots att alla tänkte att de kunde finna flickan död som hon hade funnit en gammal kvinna. Men de fann henne levande. Den kvinnan är en god bekant till oss. Hon är 73 år idag och bor i Västerås. Och lever i all välmående hälsa. Så det är jättekul. Det var kul att skriva den boken och den har ju rönt mycket stor uppmärksamhet på det. Lars Alm har också med en karta i boken, så åker man upp till de norra breddgraderna och vill ta sig en vandring ut i naturen där den här kvinnan och flickan vandrade, så kan man också göra det som en vandringsled, Lars. Ja, det är riktigt. Jag kan följa kvinnans färd i boken. Det finns en karta som era barn för känslan har satt ihop. Och ni är välkomna upp till våra nordliga trakter, så ska jag gärna guida er igenom de ställen som de två personerna vandrade. Det kommer inte ta en vecka. Det kommer ta kanske 2 dagar. Men vi är hjärtligt välkomna. Vi kan säga det också att all research du fick göra, Lars, det var ju mycket för att den här flickan, hon har inget minne knappt själv av det som hände. Ja, det stämmer. Flickan 4-åringen, hon kommer ju bara ihåg att hon hade gått in i mörkskog. Hon tycker fortfarande på äldre dagar nu att det är otroligt obehagligt att gå in i skogen. Hon tycker också inte om den här lukten av myr, det vill säga skvattran och kors. Det har hon också obehagliga minnen av, men hon kommer ingenting ihåg om sin vandring. Så det jag har beskrivit i boken, det är utifrån hur jag själv tror att hon upplevde sin vandring. Och de träffar hemska djur? Ja, det gör de. De träffar björn, de träffar älg, de träffar räv. Ja, de träffar fåglar, de träffar svan och de träffar tranor. Och det här är ju ett... hon blir ju himla rädd, den här lilla flickan. Och Momo, som hon kallar tanten är inte mormor, men hon kallar henne Momo. Ja, tanten är egentligen flickan kommer... hennes mamma kom upp som hembiträde, eller som piga som man kallade det på den tiden. Till Aini, hon kom från finska Karelen. Efter ryssarnas intåg. Så
så flydde de. Så att flickan, den gamla kvinnan heter flickans egentliga mormor, men hon kallar henne i boken för mormor. Så det var det sedan. Och mormor skrämmer flickan mycket därför att mamma själv är väldigt orolig och tycker att det finns hemska saker i skogen. Ja, framförallt så tyckte hon att de har varit och letade efter henne. Man skrek i skogen och det här var ju byfolk som kände skogen som sin egen ficka. Så den här gamla kvinnan, hon upplevde det som hotfullt, så hon gömde ju sig. De gick på kvällar och nätter, troligtvis, och låg jobba under dagtid. Så det är en jättespännande berättelse, jag rekommenderar den varmt. Jag rekommenderar alla dina böcker varmt, Lars Alf. Och nu till hösten här, eller första advent, så har vi release igen. Och vad är det för bok du släpper nu då? Det är en bok om en kärleks, eller vad ska jag säga, relationsroman som utspelar sig i Kiruna 2018, det vill säga i fjol. Och det är mitt under pågående stadsomvandling. Och där väver jag ihop både stadsomvandlingen, vad den medför för befolkningen i den här gruvstaden. Det kanske ni har läst om i tidningar och sett intervjuer i TV. Och det här skriver jag då i romanform och hur personen som i det här fallet heter Per och hans familj upplever den här situationen. Det var kul att skriva och framförallt de tre första böckerna har jag skrivit i tredje person. Medan jag i den här femte boken, eller egentligen de fyra första böckerna skriver jag i tredje person. Medan den femte boken skriver jag i första person. Till stor förbryllelse för min kära redaktör som funderade vad jag hade tagit vägen. Det är lite annan tax på din femte bok. Det är en relationsroman i feelgood anda. Det händer lite hemska saker också, men en feelgood får innehålla lite hemska saker så länge det slutar på ett bra sätt. Jag tackar dig så mycket för att du kom hit, Lars Alm. Och jag tackar er andra som lyssnade här idag. Och Lars finns kvar här i vår monter om ni vill komma fram och prata med Lars. Kanske köpa en signerad bok och så. Och så önskar jag en fortsatt fin dag här på Bokmässan i Göteborg. Tack ska ni ha och tack Lars. Tack så mycket för att du kom hit. Tack.